Ja, det som fotograf Anna-Karin Nilsson och jag har sett idag är absolut dramatiska scener. Jag tror aldrig sett så många barn som svälter, som ligger nära döden, vare sig de lyckas ta sig till sjukhusen eller de lever i sina flyktingbyar. Här pratar vi klimatflyktingar i stora mängder. Det handlar ofta om herdefolk och nomadfolk som har hela sin ekonomi och hela sitt levande baserat på getter, kameler och annan boskapsuppfödning. Och nu dör djuren som flugor, om man kan säga så. De ligger det ligger kadaver ute med vägarna. Och först dör djuren, men sen dör de svagaste, och det är barnen. Vi träffade så sent som i eftermiddags till exempel en kvinna. Hon hade fört sina tre barn till sjukhus. För en tredje så var det för sent. En timme efter att de kom fram så dog barnet. Och så senare ser man över hela östra Somaliland nu.